Hon var bara 14 år när hon slog igenom stort i Tre Kronor. Och blev tanja med hela svenska folket. På ytan var hon den spralliga duktiga tjejen som klarade allt. Hon jobbade på kvällarna och pluggade och tränade på dagarna. Men bakom den glada fasaden fanns en känslig och osäker tjej som började skada sig själv allt mer. Hon skar sig i armarna och slutade äta, för att sen gå över till alkohol, droger och kriminalitet. Stora Samtidigt avancerade hon karriärsmässigt med toppjobb på radio och tv. Det var sommartoppen, Grammisgalan, Guldbaggen. Men på det privata planet flydde hon bara längre och längre från sig själv. Och så mitt i alltihopa så knackade på dörren. I boken För mycket av allt så berättar Sanna Wåding om den destruktiva tiden. Och nu sitter hon här i soffan för att berätta lite om den. Välkommen hit, Sanna. Tack, välkommen. Om vi bara går tillbaka till den där dagen för åtta år sedan när ni knackade på dörren, vad var det som hände då? Då var det polisen som kom för att gripa mig och min pojkvän. Efter att de hade haft span på oss i ett år. Och varför spanade de på dig? Vad var det de? grep dig för? Då, det var för droger. För att jag gick väldigt mycket på kokain och amfetamin. Och det jag, sen blev dömd till var jag hade amfetamin, och kokain och bensin när de tog mig. Men sen så var det också för 16 gram eh, kokain och överlåtelse av droger. Vad den du av, av den, dagen och den tiden? Jag minns allt jättetydligt. Alltså de den där, den där knackningarna och den där ringklockan. Alltså det är flera år efteråt har jag inte kunnat höra en ringklocka. Så uppenbarligen satt det sig väldigt hårt. Jag skruvade av ringklockan hemma för att jag blev, fick en sån panik när jag hörde att någon knackade på. En idag kan jag vara sådär. Se, se till när ni är här om du är vänner. För jag vill inte ha den där, alltså att de kommer nära dörren innan jag vet. Det är Så det sitter. Men framför allt så var det att jag visste att de är här nu. Jag hade känt på mig ganska länge att det kommer vända, någonting kommer hända. Och då insåg jag att det är nu det händer. Så att det var samtidigt ett lugn. För att jag behövde ju hjälp att komma ur allting. Den där signalen, signalen Vad betyder den signalen för dig och ditt liv? Det var ju en, det var en vändning. Det är klart att det var det. Alltså där, där tog ju allting slut. Någonting som jag såklart är tacksam för. För att i och med att det blev så hårt för mig och alla dörrar stängdes så... –så fick jag ju äntligen nå det där bottenslaget som jag så länge hade sökt. Jag hade varit där nere flera gånger, men den här gången slog det så pass hårt– –att nu fanns det ju inget annat alternativ. Nu var det första gången jag kunde så här landa där djupast nere på botten– –och faktiskt använda det för att ta avstamp och vända mitt liv uppåt igen. Det var ju enda sättet. Så att hade det fortsatt och så, så här, ja men hon kan jobba kvar eller allting– nu i efterhand känner jag så då hade jag hade kunnat fortsätta manipulera och ljugit och vart i mitt beteende. Nu stoppades ju allt och nu var jag också tvungen att antingen kunna fortsätta och bara dra ner mig själv i botten, då hade jag inte levt idag. Eller så kunde jag vända allting. Och det gjorde jag, men det var ju inte enkelt såklart. Och det började ju inte heller med, med det tunga missbruket, utan hela den här destruktiviteten började ganska tidigt ändå. Mm. Berätta om, om när du, liksom hur livet var när du blev känd väldigt, väldigt tidigt för att du var med i den tidens absolut största såpa. Alltså jag har fått frågan många gånger om det är det tidiga kändiskapet som så här, tror att det var det som gjorde att du mådde så dåligt. Och det, det tror jag inte är hela sanningen. Utan jag tror att... Vi ska gå igenom vissa saker i livet och så har vi alla. Och det här var någonting jag behövde lära mig. Men framför allt så var ju orsaken att jag hela livet, hela barndomen, hade burit på en känslighet och gör det än idag. Det är kände mycket mer saker mina vänner. Och jag, det var som att jag inte hade det där filtret. Jag tog in vad andra kände. Jag kände på mig saker. Jag hade en så stark känsla av att jag måste vara sann gentemot mig själv och mitt inre hur jag klädde mig. Men det var ingen annan som tyckte jag hade fina kläder. Och jag, var här, varför är jag? Alltså jag var aldrig som alla andra och det var så svårt för mig. Jag ville passa in, men jag kunde inte ljuga mot mig själv. Så att det hade liksom påbörjats hela tiden en process i mig själv där jag började må så dåligt av att. Jag tog och in allt och, och, och drömde mycket mardrömmar, och allt. men när det väl kom sen, till att jag slog igenom och faktiskt fick, fick jobba med min dröm... Alltså, inte Det där kändiskapet, det fanns inte för mig. Bara att få liksom skapa och vara kreativ och jobba som skådespelerska. Mm. Då kom det ytterligare press. på mig såklart. För helt såklart. Plötsligt kastades sig in i någonting där jag var bort och filmade mellan två och fyra dagar i veckan. från skolan. Och jag ville visa för mina föräldrar att jag var duktig i skolan. Och jag ville visa för mina vänner att jag inte hade blivit div utan jag var samma. Och jag ville visa för, för mina kollegor att jag så här, jag passar här. Och helt plötsligt så började jag tappa kontrollen. Och det tror jag hade hänt ändå på ett eller annat sätt. Men nu var det någonting som kom och snabbare på allting. Och då var jag tvungen att ta tillbaka kontrollen. Och det gjorde jag genom att svälta mig själv och träna. Och ta kontrollen över det som, som är lättast till hands när man är 14 år. Mm. Det, det är en själv och sin kropp. Maten är väldigt enkel att kontrollera. Och Det är ju heller ingenting som Det är ju inte att du vaknar upp en dag och bestämmer dig för att här, jag ska bli smalast i världen, Jag ska svälta mig själv för det vill ju ingen. Det är, ju inte, det är ingenting roligt Utan det är ju någonting som kryper sig på. Och det börjar ju med en röst i ditt inre som sakta växer fram och säger åt dig vad du ska göra för att duga, hur du ska behandla dig själv för att vara värd att leva ditt liv som du inte känner att du är värd. Det är ju oftast så en, en anorektiker börjar sin sjukdom. Det handlar om kontroll, inte om att försöka passa in någon liksom, idealbild av hur modeller ser ut. Det är väldigt, väldigt sällan. Mm. Den här destruktiva skalan då, som slutar med den här knackningen efter droger och kriminalitet, hur, hur, har den, hur utvecklades den under livet? Det jag tror, eller som det var i mitt fall, som det är för väldigt många andra, det är att om du inte tar tag i grundproblemet så kommer det bara fortsätta. För allt det här är ju symtom på någonting annat. Alltså lika mycket som om jag går och äter en verktablett varje dag. Till slut så märker jag inte av effekten. Då måste jag ta en till. Och så måste jag ta en till. Och så funkade det för mig, fast med, med mitt inre mörker och mitt psyke. När jag hade svältit mig i så pass många år och insåg att så här, nu orkar jag inte det här mer och började dricka istället och började ha sex hela tiden och började liksom bekräfta mig på olika sätt via jobb och killar och alkohol. Till slut räckte inte det för då kom den där rösten igen och var så här, men vad äcklig du och vad tjock du börjar bli och då började jag kräkas istället och sen så räckte inte det. Det var som att jag var jag måste hitta något annat. Då. Men alltså mitt i allt det här så var du ju fortfarande så ung. Var, var det ingen som bara så här, tog tag i dig och skakade om dig och sa sluta, du gör illa dig själv? Alltså det hör ju också till sjukdomsbilden. Alla typer av missbruk hade ju inte fungerat om du inte blev väldigt, väldigt bra på att manipulera din omvärld. Det hör ju till. Du blir väldigt bra på att hålla masken. Du stänger ju av dina känslor. Så att du blir ju väldigt bra på att liksom ha ett pokerface och inte visa vad du egentligen känner. Och du ljuger ju samtidigt för dig själv. Så att det var ju väldigt få som kunde komma åt mig. Och jag var ju också väldigt... ju Alltså när jag svalt mig så hade jag sån koll på mina blodprover att de inte låg alldeles för lågt. Jag tränade så pass mycket så att jag kunde hålla upp den där jätteundernäda kroppen genom muskler. Så jag kunde hela tiden ligga på gränsen till att så här, hon kanske bara är en väldigt liksom, vältränad, okej, okay, väldigt smal och så här, Det var ju sjukt för jag hade inte mens och sånt. Men jag kunde utåt sett hålla upp en bild av att jag var alltid glad. Jag var ju alltid pigg och glad och mm. på G. Och så var jag ju även när jag kräktes sig lik på droger eller jag var, alltid tid, jag var aldrig sjukskriven, jag betalade alltid räkningar i tid. Alltså jag höll ju upp alla fasader så pass bra att det var ju svårt att nå mig. Och så är det ju för många andra också. Fram till den där dörrknackningen som, som var din vändpunkt och, och räddning. Men en, det kanske inte behöver gå till en dörrknackning för, för andra. utan. Vad vill du berätta och vad vill du säga med, med det här som du har skrivit ner nu? Det är framför allt vill säga med min bok eh, som som är en självbiografi, men som egentligen inte handlar om mig. För Att, att skriva om sig själv är det, det sista jag haft ett behov av. Utan Det jag vill belysa är menar, ett, en syn vi har i samhället på vad som är okej okay och inte. Alltså, det finns ett varför till varför vi hamnar, hamnar där vi hamnar. Det finns alltid en anledning. Och att... Vi väljer att behandla en, en tjej som är känd och är på tv, anorektisk och MVG allt och modellar, på ett sätt. Fast egentligen förstår människor att hon är sjuk. När samma inre mörker tar den här personen till att hänga med, med människor som också är ganska utanför samhället och hamnar i droger och som fängelse. Då var det ingen som tog mig. Då är det såhär, usch vilken pundare. Och det är samma grundorsak. Och det finns också ett såhär, varför okejar vi vissa saker och inte andra? Och och inse också att så här, det ena leder till det andra. Jag vill försöka skriva den här boken som nästan en dominoeffekt för att visa så här: om det här händer och inget görs, då tas det vidare till det här. Eller mm. det här eller det här. Vi alla har ju olika flyktbeteende på olika sätt. Men alla syns inte lika tidigt eller behöver bli lika dramatiska utåt. Mm. Jag eh, kunde inte sluta läsa boken när jag väl hade börjat. Eh, tack glöd. för den upplevelsen och tack snälla för att du ville berätta och dela med dig av det som du har upplevt. Tack.